Jag ska kontrollera den här slagningen med minräknaren. Så jag tar och räknar det här. Så då väljer jag beräkningsläge på min räknare, alltså menyval 1. Och sedan så slår jag den här parentesen. Så jag börjar med parentes. 8 subtraherat med 2. Slut parentes. Sen ska jag upphöja till 2. Och det gör jag genom att trycka på den här knappen. Sådär. Sedan ska jag dividera med 3. Delat med 3. Och sen subtrahera med 1. Och då får jag svaret 11 där också.